När stadsklockare Johan Kassel avled 1875, lever klockare och organisttjänsten i Vastena ledig. En av de som sökte och också fick tjänsten var Johan Fredrik Bengtsson, född 1845 i Bohuslän. Den 1 juli 1876 anlände han till Vastena och tre veckor senare anordnade han den första konserten. Han framförde några orgelstycken, ett pianosolo, en solosång och spelade ena stämman i en serenad för två violonceller. Bengtsson var inte bara kyrkomusiker. Som profanmusiker grundade han 1898 Vadstena musikssällskap och startade instrumentalundervisning i skolan. Det fanns inte någon kyrkokör på Bengtssons tid, men likväl framfördes det körsång i klosterkyrkan. Sångsällskapet bildat 1879 tjänstgjorde ibland som kyrkokör. 1898 återinvigdes klosterkyrkan efter en omfattande restaurering och då medverkade det nybildade musiksällskapet. Johan Fredrik Bengtsson gifte sig med sin företrädare Johan Kassels dotter Selma Ingeborg. De fick fem barn, Charles, Bengt, Ingeborg, Gustav och Thorborg. Några av barnen bildade en stråkekvartett tillsammans med sin far. Sonen Gustav Bengtsson blev professionell musiker och tonsättare. Johan Fredrik Bengtsson avled 1903.